skattkammaren idag så plockar vi den här. Kallas för en snabelbägare. Och det har att göra med de här snabelformade dekorationerna som man kan se på det här glaset. Snabelbägare, de är ofta ganska så höga och har en väldigt liten fot. Så de har troligtvis inte gått att ställa ifrån sig. Man tror att det har funnits en sån här snabelbägare eller något liknande i åtminstone en av de stora kungshögarna, de största gravhögarna här i Gamla Uppsala. Där har man bränt alla gravgåvorna på ett bål innan man byggde gravhögen. Så det som återstår av de här glasbägarna är ju bara väldigt mycket smält glas. Men i obrända gravar här i närheten har man hittat snabelbägare som fortfarande är ganska så hela. Sådana här glasbägare kunde man inte göra själva i Skandinavien vid den här tiden, utan man var tvungen att få hit dem från andra länder. Framförallt det som idag är Frankrike och England. Man var alltså tvungen att frakta de här ömtåliga bägarna över land och hav för att härskaren här i Gamla Uppsala skulle ha något riktigt fint att skåla med i sin stora mjödhall. Det var allt vi hade om glasbägare idag, men vi är tillbaka imorgon igen med ett nytt föremål ifrån vår skattkammare. Titta då!